Ja, det är magiskt. Det är häftigt att uppleva det här och vinna med det här laget som vi har krigat för hela säsongen. Så det är bara fantastiskt. Grädden på moset i allting. Du gör matchavgörande målet. Ja, men det är kul. Jag tyckte jag var lite dålig i matchen faktiskt. Så det var kul att kunna bidra där i slutet. Men du, vilket mål du gör? Ja, men det kändes bra det här målet. Det var väl... Ja, men det håller väl ändå ganska högt. Nej, men jag kommer ju i en ganska dålig vinkel och försöker bara bryta in på något sätt. Och jag tänker att jag drar mellan benen så får jag bättre räckvidd och den gick in. Hur tänker du när du ser att bollen går in i mål? Jag såg knappt riktigt in. Jag såg bara att fansen fyra, så det var bara underbart. Och då var det bara att försöka stänga matchen så gott det gick liksom. Hur var nerverna när de låg och tryckte på för en kvittering? Nej, riktigt nervös. Det var tajt hela vägen. De gör en bra match men vi stänger ner dem till slut, men det var nervöst in i sista sekund idag. Stort grattis. Hur firas ett SM-guld? Ja, tack. Nej, men det blir väl lite med laget nu här. Det blir lite fest. Det låter nästan som att det ska bli lugnt. Nej, det blir inte lugnt. Det blir det inte. Stort grattis. Tack. 2022.